Ja. Och nu spelar de mot Los Angeles Rams. Jag bodde i Los Angeles, så jag kan tänka mig hur stort det här är i LA idag. Folk kommer att sitta klistrade, äta hur mycket popcorn och dricka hur mycket läsk som helst. Men det är också massor med kontroverser kring årets match. Och bland annat då så är det ju det som alltid är så stort, det är ju den här pausunderhållningen. Själva matchen är inte så stor, men pausunderhållningen, det är det stora. Vem ska sjunga? Och då är det, det är ett fantastiskt uppdrag att få. Men många artister de har tackat nej i år. Ja, för det, visst är det så, det är ett superprestigefyllt uppdrag. Otroligt. Som alla vill ha. Och ja. Så sen det här året så ville i princip ingen ha det. Nej. Och det är på grund av den här knäböjnings... Exakt. Quarterbacken Colin Kaepernick. Som, ja, hans protest då, han ville inte stå upp under nationalsången. Och utan han gick ner på knä, han protesterade mot polisvåld, dödsskjutningar av afroamerikaner i USA. Och det här blev ju enorma reaktioner, inte minst Donald Trump reagerade också. Mm. Och nu har han ingen klubb att spela i. Och de som kommer spela är Maroon 5. Kommer spela. Mm. Det känns som ett ja. B-alternativ lite grann. Maroon 5. Ja, Maroon 5, jag är lite dålig på det. Men jag såg Gladys Knight nu, såg vi precis. Hon sjöng nationalsången. Och hon är ju... har ju, gick ju tillsammans med Martin Luther King, alltså hon är ju en gammal, jag har ju jobbat mycket i USA för det, men det har varit väldigt mycket sådana där grejer för att de ska ställa upp, och så har de velat vara väldigt tydliga med det så folk ska förstå det och såna grejer. Precis. Jag tror också att de inte får, alltså att de, ingen får nu knäböja under nationalsången, har NFL sagt till spelarna, och det är det som många protesterar om också. Ja. Men hur stort som helst är det ju i USA, och det pågår. Det pågår vi, precis i detta nu. Vi hoppas väl att, vi kan, att det ska bli, jag har för mig att förra året så var det typ ett resultat klart just precis när jag lämnade radiostudion där vi strax efter fyra. Du tittar väl på slutet i, nere i redaktionen eller någonting? Ja. Vet du, kan du reglerna? Nej, jag kan ingenting. Jag tycker det är skit svårt. Jag vet att förra året... Vet du vad en touchdown är? Ja, det låter fränt i alla fall, också att man får mycket poäng. Det känns ungefär som att skjuta en trea i basket när man sätter en touchdown. En touchdown, det är ju när man tar den där bollen som inte alls är en boll, nej, utan det är ju som ett ägg. Och det är inte med foten heller man tar fram den, så att, ja. Nej, så kastar man. Jag fattade aldrig det där. Men det roliga var när man var på matchen, då var det allting runt omkring. Ja. Cheerleaders, och det är ju nytt, för det är en kille som är med i år i Rams. En ung kille som är cheerleader, som är med och dansar. Jag ska släppa det här nu. Menar du att du har varit på plats på själva Super Bowl-finalen? Nej, det hade ju varit fantastiskt. Det kostar en multum också. Ja, det gör det absolut. Nej, men man sitter ju och tittar. Jag var ju i landet. Visst är det en familjefest, oberoende om man tycker om fotboll eller inte, så sitter man där.